Nu är vi på väg på tävling. Louise, som är red Constantino i filmen ni redan har sett, ska tävla idag. Vad är det? 1,20? Ja. I Stensäter. Vi har inte varit där innan. Så vi får se om vi hittar dit till att börja med. Vi har vår kära GPS. Så det ska nog gå bra. Yes. Men vi kör på här och så syns vi framme på tävlingen helt enkelt. Vad gör oss? Det är därför du går och skrattar. Det var så. Hello! Nu är jag hemma igen. Louise är hemma sig. Hon gjorde en jättefin runda 1,20 idag. Gjorde hon. Hon fick ett riv i andra kombinationen ut. För hon kom in lite för flakt. Så att, men alltså det är superfin runda faktiskt. Var det? Yes, och hon var nöjd. Och vi var nöjda. Yes. Nu står jag precis i stallet. Jag skulle inte ridit, men jag känner mig så urlakad just nu och halvtrött. Så att jag ska faktiskt göra så när jag tar ut mina hästar, tar av mina benlindor och släpper ut dem i skritt en liten stund faktiskt idag, tänkte jag. Det är vad jag ska göra nu. Kan ni komma in killar? Nja. Får göra sig. Ja, det är jobbigt i värmen här för dem. De har stått inne idag för att de är på tävling, vågar inte ha dem ute här. De har gått i skritten, men de får faktiskt in i stallet igen. Men vi har öppnat fönsterna till dem. Ja, så de kan titta ut på gårdsplanen. Ja, det är mysigt. Pst, katten. Okej, puss, puss. Helle. Nej, men lugna dig lite. Inte så dampigt.
Lugn. Är dragkamp? Hello! Nu är det kväll här hos mig. Och jag sitter i badet som ni ser. Jag håller precis på och ska... Ja, nu kommer jag färdigt till håret och blir klar. Och sen så har jag tänkt och att jag går dit och titta film. Och bara slöja, för jag är rätt så trött nu faktiskt. Yes, men... ja, så det blir inte mycket mer idag. Men jag hoppas att det var roligt att titta på lite tävling, även om det inte var jag. Tänkte att ni ändå kunde följa med en liten sväng. Jag är ju på annars tävlingar också ibland. Yes, men till nästa video får ni ha det bäst. Hej då! Bebe, vad är det? Ja, vad är det?